Vi, vet. Woot? Vad? Snackar du om? Jag vet inte. Jag är yr sen vi är på så hög höjd nu så jag kan knappt prata. Då vi kanske har bättre tal på många. Nej. Nej. Alla bara ut. Vi är på något högt ställe. Ja, vi är högst upp i Gärdestaden. Ja. Hej. Det är jävligt att släppa i alla fall. Vad gör du då? Jag postar inför... Thomas, ser du McDonald's eller någonstans? Jag vet att du letar efter din 20:e hamburgare nu. Jag har en sån här Donken Golden Arches där borta. Gör det? Kolla den här vyerna. Jag ska spela in sången här. Ja, ja. Missar ni den björnen där nere? Käften. Yo. Yo. Vad tittar vi ut över nu? Kristoffer. Ja, vi är väl fortfarande i... Vi har kommit till ett ställe där det finns björnar. Ja, men björn. Bamse. Kan jag inte kolla hit då? Do something. Kan vi komma fram till en grizzlybjörn? Så ska man vara lite tyst där, för den är grizzfarlig. Springer inte vi kan sen ett tag. Shit, vad mäktig den är. Fet alltså. Mäktigt. Alltså. Ja, vilket år som när det tillkom dem. Mammutkällorna. Det är kallt här. You are here. Vi är på 2000 meter. Är det? Det är rätt okej. Det är väldigt kallt.
Jag längtar efter en varm säng. Jag kan se detta då. Ja, jag tror det är det. Main Terrace. Ja, det är nog... Har den slocknat eller? Nej, vi kan inte vara hemma. Det är den, ja. Boilar den eller? Är det den till höger där borta? Med källan. Ta en bil från den här källan där borta. Ska vi gå ner här eller? Ja, det var inte rätt eller? Ja, ah, kan man värma händerna? Det är ju så krångligt. Det är det va? Nästan slå i en kopp där. Nej, jag vet inte. Beautiful. Ja. Ja, så tar den här knäpparna upp här ner också sen så... Där du är. Det var snyggt med de träden här. Det ser såhär... Ja, det är snyggt. Stefan ska ta kort där han. Det är snea, okej. Han är ett vansinnig. Så, nu har jag svept. Tack för att ni kommer att förstöra den fina stämningen, gubbar. Tack. Vi snackar mat här, vi är hungriga. Det är livsfarligt i det här landet, man blir hungrig var tionde minut. Frukosten som vi käkar idag kan vi ju anmärka om att det var friterad kyckling med sån här friterad grej på. Ja. Och så var det någon sån här friterade curly fries. Ah, ja, friesen. Det tror att såsen även var friterad. Och så sån här dricka som enbart är socker. Ja, det är typ ultimatet. Oh, man. Hi. How are you, cowboy?